idag så tänkte jag att ni skulle få vara med mig när jag rensar bland mitt smink. Och jag har bestämt mig för att ta bort väldigt mycket av mitt smink. Som ni vet så köper jag bara produkter som inte har blivit testade på djur. Och jag har tagit steget nu till att jag vill bara köpa produkter som är helt veganska. Alltså det ska inte vara några animaliska produkter i sminket. Och jag har ju jättemycket smink faktiskt som är både djurtestat och som inte är veganskt. Och jag har behållit det för att jag har velat använda upp det. Men jag har en del saker som jag vet att jag aldrig någonsin kommer använda upp. Bara för att, alltså, det är saker som jag köpte för att jag tyckte typ det såg roligt ut. Och jag vet att jag aldrig kommer använda det. Så jag tänker samla ihop allt detta, lägga det i en låda. Och sen så ska jag fråga mamma om hon vill ha någonting av det. Jag ska fråga mina vänner om de vill ha någonting av det. För att jag behöver inte det mer. Ursäkta. Ja, men vad gör du? Just det, min förra sån här video när jag rensade smink var väldigt tyst, Sigge. Min förra sån här video när jag rensade bland mitt smink. När jag rensade bland mitt smink var väldigt populär. Så jag tänkte att jag gör en till. Här sitter en Sigge som skriker. Vad är det, lilla Mimmi? Nej. Jo. Och just nu ser mitt sminkbord ut så här. Alltså det är kaos. Jag har till och med här, kolla, kaffe. Det har säkert stått där i 2 veckor. Det är skitäckligt. Så ja. Jag har här. Jag har även lite grejer här i. Tyst nu, Sigge. Ja. Jag har saker här. Jag har saker här. Jag har också saker här. Och sen så har jag saker här. Så ja, det är ganska mycket att ta tur i. Men jag tror jag börjar här i denna lådan i alla fall. Nu är jag färdig med den här lådan. Det jag har valt att ha kvar. Här är några primers. Och jag valde att ha kvar den här från MUA. Jag vet inte om den är vegansk. För MUA är cruelty free i alla fall. Alltså jag kan inte säga ingredienser utan till. Utan jag får googla det. Men ja, jag har kvar den i alla fall. Sen så har jag med Luminous mattifying primer. Och Lumina är cruelty free. Men jag vet inte helt om denna är vegansk. Några av deras produkter är. Men jag tror inte att alla är det. Så det får jag så kolla upp. Sen valde jag att ha kvar den här MUA ögonskuggsprimern också. Här valde jag att ha kvar några saker som inte alls är cruelty free. Bara för att jag kommer behöva dem här. Och då är det lika bra att jag använder upp dem. Elfe i alla fall. Typ alla deras produkter är veganska och de är cruelty free. Så jag behåller deras tinted moisturizer. Sen så har jag 2 BB creams från Maybelline. Dessa är ju inte cruelty free. Maybelline testar på djur. Men jag har kvar dem eftersom jag vet att jag kommer behöva dem. Samma sak här med Liwelli. Det här märket har jag ingen aning om det är cruelty free eller inte. För jag hittar inte någonstans om någon skulle vara det eller inte. Men denna gillar jag så den kommer jag också behålla. Jag vet att jag kommer ha användning för det. Samma här med Garnier. Och den här foundation från MAC. Jag behåller denna concealer från Wet n Wild. Jag är nästan 100% säker på att den är vegansk. Deras foundation är i alla fall. Och även den här concealern också från Wet n Wild. Jag behöll det här pudret från Wet n Wild. Jag behöll Mineral Veil från Bare Minerals. Elf's foundation. Det här pudret från Sephora. Det är inte cruelty free. Jag har de här grejerna från TK. De är cruelty free och naturliga och allt sånt här bra grejs. Sen till det som jag ska ge bort. Det är de här 2 produkterna från Bare Minerals. Deras mineral foundation och även deras bronzer. Den här foundation från L'Oreal True Match.
Den här foundation från Maybelline. Den här foundation primer från Bare Minerals. Den här foundation från Clinique. Och den här concealern från MAC. Den här concealern från Elf, den ska jag nu slänga. För att den är inte så... Den är inte så jävla fräsch. Den ska jag behålla, den ska jag bara ha någon annanstans. Så nu tycker jag att vi går vidare till nästa låda. Och här har jag typ så ögonskuggor och lite rouge och mascaror och sånt. Här så vill jag att behålla ett ögonbrynskit från Elf, två saker från Wet n Wild, ett rouge från Elf, lite olika ögonskuggor här, från massa från Isadora, Elf, MUA, någon sån här tre ögonskuggor från MAC, olika eyeliners, det är typ bara så här Elf och grejer, och sen min favorit ögonbrynspenna från Claudia. Det jag inte vill ha är den här bronzern från Bourjois. Och sen ska jag slänga alla dessa. Nej! Fan. Ska jag slänga alla dessa mascarorna. För att de är ändå, de har fan legat här i typ 2 år nu, så det är på tiden. Så hej då till dem. Nu kommer vi till lådan där jag har läppprodukter nästan bara. Några rouge så. Men mestadels läppprodukter. Här valde jag att ta bort de här två läppstiften från Maybelline. För jag kommer aldrig använda dem. Och sen det här läppstiftet från Viva La Diva. Det är så jävla fult. Jag har haft det sedan jag var typ 11. Så det är på tiden att... På tiden att det slängs. Och även den här läpppennan är så skitful från MUA. Så den slänger jag också. Och nu så kommer vi till den här lådan. Där jag har ögonskuggpaletter och här ska jag faktiskt inte slänga några eftersom de jag har vill jag ha kvar. Och de flesta är cruelty free och veganska, så det är inget problem i den lådan. Nu kommer jag i alla fall hit här till mitt sminkbord och det här där är väldigt mycket grejer. Här ska jag välja ut också vad det är jag ska ha kvar och även kanske städa lite hade varit bra. Helt färdig med sminkbordet. Här är väldigt rent och fint. Så här har det inte sett ut på många månader ska jag säga. Och här så har jag gjort lite ändringar i denna. Jag satt lite smink här istället. Och här har jag saker som jag har använt upp som jag ska filma någon gång i någon sån här video. Här tog jag bort allting. Här har jag inget kvar. Här la jag lite skit och en badbomb som jag ska använda, som jag fick av Emilia. Jag måste bada. Och där har jag kvar paletterna. Sen här är lite av grejerna som jag hittar här i lådorna som jag inte vill ha mer. Den här ska jag slänga. Hejdå. Det var allt för städningen. Nu så ska jag bara lägga ner det här i en påse. Jag ska visa för mamma. Hon får ta saker om hon vill ha. Sen ska jag visa för mina vänner om de vill ha någonting. Och resten så kommer jag slänga. Men ja, jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om den här videon. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hejdå!